La la. Det är indianska och betyder hej hej. Jag har länge haft en dröm. Så länge jag kan minnas har jag velat träffa indianer i Argentina. Och nu har drömmen gått i uppfyllelse. Det här är mina kompisar. Ja, de är indianer. De här indianungdomarna framför nu några scener ur ett gammalt indianspel. Och då spelar trädet en viktig roll. Trädet ger mat och skugga och honung eftersom bin bygger sina bon i det. Men nu är indianerna ute på jakt för att få något att äta. Fast de finner inget byte. De sätter sig ner för att prata om vad de ska ta sig till. De är hungriga och de är trötta. Då får två av dem syn på trädet och upptäcker att där finns några mogna fröskidor som är färdiga att äta. Nu kan de äta och bli mätta. Lite mätta i alla fall. Men så kommer den vite mannen och när han får syn på trädet, då blir han så glad så han skrattar hjärtligt när han tänker på att han kan bli rik på att hugga ner skogen och sälja virket. Han hugger ner trädet. Och även om han hade vetat att indianerna hade kunnat äta av trädets frukter, hade han ändå huggit ner det. Tror jag i alla fall. När så indianerna kommer tillbaka för att plocka de goda fröskidorna ser de ju vad som har hänt. Hur det som skulle ge dem föda har blivit förstört. Och de blir både ledsna och arga. Den vite mannen kommer tillbaka. Han tänker fortsätta skövla skogen. Men då händer detta. Ja, vad händer egentligen? Blir det strid här eller indianerna försöker hindra den vite mannen att förstöra mer eller blir de vänner? Det vet jag faktiskt inte. Men den vite mannen lägger i alla fall ner sin yxa. Nu är det så att det verkliga livet för indianer är inte så glatt och uppsluppet som man kanske tror. Det är tvärtom så att indianerna i alla tider har haft det svårt, blivit förföljda, förtryckta och utsatta för ännu värre saker. Man förstörde till exempel en flod för dem för att de inte skulle överleva. Och idag har de det heller inte lätt. Tvärtom, de behöver stöd och hjälp. Det är framförallt barnen som måste ha mat. I byarna här runt omkring så kommer det hjälp från svenskar. Livsviktig hjälp. Innan mina reportage börjar så tänkte jag visa att hit är det väldigt lång väg. Vi lämnar Malmö och Sverige när vi åker över Öresundsbron. Vi åker tåg och går av i Köpenhamns flygplats, Kastrup alltså. Vårt bagage, det är en hel del. Det ska åka 1200 mil. Det ska vi också. Planet är en Airbus 321. Jag har varit med och bygga sådana plan hos Airbus i Toulouse i Frankrike. Det här är alldeles nytt. I monitorerna kan man se saker. Var vi åker till exempel från Köpenhamn till Frankfurt i Tyskland. Där ska vi byta till ett större plan. Det här planet har en kamera utanpå planet, eller kanske i nosen. Så vi kan se molnen vi åker igenom. Och vi kan se när vi landar i Frankfurt. Detta är alltså våran landning i direktsändning. Det händer nu. Det vi ser. Där landar vi. Häftigt. Att Frankfurt är en jättestor flygplats, det förstår man när man ser den här åkbanan. Det är skönt att åka. Än har vi inte hunnit bli reströtta.
Planet till Buenos Aires, det är en Boeing 747. Vi ska vara i luften i 13 timmar. Kartan i monitorerna visar hela tiden var vi befinner oss. Över Tyskland, över Frankrike, Spanien, över Atlanten och Sydamerika. Först Brasilien och sen Argentina. Det blir natt. Så här kan man ju göra. Fast jag tycker ju att man kan göra viktigare saker. Studera Sydamerikas karta till exempel. Så, vad kan man göra när man kommer hem? Skurt. Skurt. Skurt, du måste vakna nu. Var är jag? I Argentina, i Buenos Aires. Ja, vad bra. Det var dit jag skulle ju. Jag med. Du, nu får vi ta och vrida tillbaka klockan för de är 5 timmar efter. Ja, just det. Du förstår inga mig. Det har med jordens förhållande till solen att göra på olika platser på jordklotet, förstår du? Mm, just det. Oj. Det var lite burdus där. Jag väntar också faktiskt. Där. Vad skönt när alla grejer har kommit fram dit där man själv har kommit fram. Tar det 2 timmar nu nästa flygning. Mm, 2 timmar till Resistencia. Och då är vi ännu närmare indianerna. Ja, bra. Men vi ska först övernatta här i Buenos Aires. Ja, då kanske vi kan titta på saker här. Absolut. Vilken utsikt. Det här är Buenos Aires. Innan vi åker vidare ska vi stanna och övernatta här i Buenos Aires. Det är Argentinas huvudstad och i de inre delarna här bor det 3 miljoner människor. Och om vi räknar de som bor runt omkring, då blir det 15 miljoner människor. Det är ett antal. Staden ligger vid mynningen av floden Rio de la Plata som är bakom mig här. När spanjorerna som tänkte bosätta sig här på 1500-talet, när de seglade in på floden, utropade de en vårdag i september. Ja, det är vår här då. Så utropade de Buenos Aires. Det betyder vilken skön luft. Fast så skön luft är det kanske inte längre. Människorna ser ut att trivas och må bra. Men så är det nog inte. Det är bekymmersamt för många i Argentina idag. För varje dag som går blir människor fattigare och fattigare. Och pengarna som heter pesetas har blivit mindre och mindre värda. Argentina exporterar, alltså säljer, mer kött och annat från jordbruket än de flesta andra länder. Och ändå blir det bara fattigare och fattigare här. Nationalmonumentet symboliserar i alla fall att Argentina har många naturrikedomar. På den här affärsgatan ser vi exempel på varor som Argentina exporterar till hela världen. Boskapsskötseln ger inte bara kött utan mycket skinn som man kan tillverka många saker av. Fint skinn. Här är något för dig, Inga Maj. Stövlar. Väskor. Och här är sånt som finns innanför skinnet. Fast i den stora grillrestaurangen så är det mest tomma bord och på nöjesgatorna är det nästan folktomt. Man har inte längre råd att gå på bio, teater eller dans. Skolungdomar som för 1 år sedan hade det bra med sin skola och tillvaro går nu ut på kvällarna vid 10-11 tiden och är hungriga och söker efter mat. De går till soptunnorna och helst till restaurangernas soptunnor, söker efter matrester. Det försöker de hinna med innan de som jobbar med sophämtning kommer. Inte bara staten utan också bankerna får skulden för att pengarnas värde bara sjunker. Arga människor utanför banken här protesterar genom att dela ut små affischer.
Man gör till och med så här för att visa sitt missnöje. Här utanför en bank så är det en demonstration där man kastar ut såna här demonstrationslappar. Och på dem står det: banken ljuger, den sänker lönerna, avskedar personal. På det här området var det en fotbollsplan för ett år sedan. Alltså för bara ett år sedan. Skurt säger ju att argentinarna är bra i fotboll. Och så här vill de inte använda sina fotbollsplaner. Massor av människor har på ett år blivit utfattiga. De har inte kunnat betala hyran för sina bostäder och därför har de tvingats flytta. Och här har de försökt bygga så enkla hus som möjligt för att få tak över huvudet för sig och sina barn. När jag pratar med dem förstår jag hur de hoppas på bättre tider, när de kan få jobb igen. Presidentpalatset i Buenos Aires. Det här är alltså presidentpalatset. Och eftersom människorna får det allt värre och värre för varje dag här i Argentina. Hopplösheten breder ut sig och man är förtvivlad över, man vet inte hur man ska få pengar till mat faktiskt. Så kommer man hit och demonstrerar. Och det är därför som de här kravallstaketen finns här, så att man inte ska komma för nära presidentpalatset. Situationen här är alltså allvarlig. Nu är det hög tid för oss att åka vidare till Buenos Aires inrikesflygplats. Kolla! Flygplatsen kan vara nära. Ja. Den ligger alldeles intill floden Rio de la Plata. Och inte långt bort där rinner den ut i Atlanten. Inga-Maj kollar hela tiden att vi inte ska missa avgången. Det är tryggt ju. Nu ska vi flyga 2 timmar norrut till en stad som heter Resistencia. Ja, nu lyfter vi. Vilken utsikt över Buenos Aires. Mm, man förstår att det kan bo 15-16 miljoner människor här. Ja, alltså jag börjar nog bli lite nervös nu om indianerna vill filma med oss och så. Du behöver inte oroa dig. Vi har ju vår svenska indianhövding Kent med oss. Han har arbetat i 30 år bland indianerna. Ja, och Lennart är ju med oss också. Mm, och han har ju varit i Argentina flera gånger förut. Mm. Hej, det är jag som är Skurt. Är du Kent? Ja, det är det. Ja. Välkommen Skurt. Det var roligt att se dig. Ja, hej. Tack. Hej, hej. Hallå Kent! Hallå! Hej! Ja, vad roligt. Hej, hej! Det var roligt att träffa dig. Välkommen till Argentina. Det var jättebra. Nu vill jag faktiskt åka. Jag ska ut i bussen och bland indianerna nu då. Ja. Så att, det blir det. Ja, så att, är vi klara snart? Vi åker genast. Vi åker genast, jag tycker. Vi tar våra väskor och går. Ja, de är här. Ja. 2 timmar kvar att åka med bil. Nu kör vi raka spåret, va? Ja, absolut. Vänta lite. Bromsa in lite, Kent. Jag ser något där. Vad stiligt. Det är gauchos. Gauchos? De sköter boskapen och det gör de till häst. Ja, de är duktiga på att rida. Vi åker längs Pampas. Det är jättestora områden här i Argentina med bördig jord. Nu tycker inte jag vi stannar fler gånger. Nej. Fast stanna här framme. Det lyser något vitt. Vi smyger oss på, Anders. Så de inte flyger iväg. De flyger ju. Och det gör de. Är det storkar, Anders? Nej, det är inte storkar. Det är en sorts tranor, tror jag. Ja. Nu åker vi vidare. Jag har längtat till indianerna. Och nu åker vi direkt. Ja. Kent, stanna bara lite där borta. Jag ser någonting som rör sig där. Jaha, vad kor. En gaucho som sköter korna. Det är bara en ung kille. Ja, där står nog pappan och kollar honom. Och lillbrorsan längtar nog efter att bli en gaucho. Han rider tufft.
Bienvenidos a San Spenia. Det betyder välkomna till San Spenia. Det låter bra. Den här stan har, Kent, sa du 70 000 invånare? Mm. Varav 3 000 är indianer och de bor i utkanten av stan. Ja, snart får jag träffa dem.